Välkommen till nätkursen Hållbara energilösningar. Här finns en kort beskrivning av videons innehåll. I denna video går vi igenom hur man styr planeringen av markanvändning på olika nivåer. I detta avsnitt går vi igenom hur man styr planeringen av markanvändning på olika nivåer. Planering av markanvändning är en mångfacetterad process som resulterar i olika plannivåer i vilka fastställs ändamålen för vilka markområdet i fråga får användas. Planläggning är det viktigaste systemet för planering och påverkan inom markanvändning. Dess utläggning hör till planläggarnas samt myndigheternas uppgifter. Markanvändningspolitiken i kombination med bostads-, näringslivs- och miljöpolitiken skapar en grund för stabil, hållbar utveckling. Regionplaneringen påverkas även genom olika handlingar som påverkar planläggningen, såsom regionala och kommunala strategier, kommunens markpolitik och kommunernas byggnadsordning. Allmän styrning av markanvändningsplaneringen bygger på markanvändnings- och bygglagen. Genom bestämmelserna om markanvändning och byggande styrs bland annat planläggningen, tomtindelningen och de allmänna kraven på byggande. I bestämmelserna fastställs krav på privata aktörer och deras ansvar samt myndigheternas styrnings- och tillsynsmyndigheter. Målet är bland annat skapa förutsättningar för en bra levnadsmiljö där de olika befolkningsgruppernas behov tas i beaktande. Säkerställa en hög kvalitet inom byggande. Beakta energiprestandan inom byggande. Komprimera och integrera samhällsstrukturen. Främja hållbar utveckling. Och trygga möjligheter för medborgarna att delta i beredningen av ärenden, säkerställa en högklassig och interaktiv planering samt mångsidig sakkunskap och öppen information. Områdesplaneringen delas in i fyra olika nivåer, varav den mer översiktliga planen styr den mer detaljerade planen. För beredningen av målen för områdesanvändningen ansvarar Miljöministeriet och
för besluten ansvarar statsrådet. De riksomfattande målen för områdesanvändning styr planeringen i landskapen och kommunerna. Planeringen av områdesanvändningen på landskapsnivå omfattar planeringen på landskapsnivå, landskapsöversikt och det regionala utvecklingsprogrammet. För upprättande av generalplanen och detaljplanen ansvarar kommunerna. Landskapsplanen är en plan över landskapets områdes- och samhällsstruktur som utfärdas på en översiktlig karta. Den beskriver de riktningar som man eftersträvar inom utvecklingen av byggande och miljön i landskapet för de kommande årtiondena. Landskapsplanen fungerar som anvisningar för planläggningen i kommunen och övrig myndighetsverksamhet som inverkar på områdesanvändningen. Det är Landskapsförbundet som ansvarar för att upprätta landskapsplanen och det är Landskapsförbundets högsta beslutsfattande organ som beslutar om planen. I landskapets områdesanvändning anges den utveckling som eftersträvas i landskapet. Vid planeringsprocessen beaktas de riksomfattande målen som anpassas till målen på landskapsnivå och lokal nivå. Planeringen på landskapsnivå omfattar planeringen på landskapsnivå, landskapsöversikt och det regionala utvecklingsprogrammet. I generalplanen fastställs de stora linjerna för den kommunala utvecklingen samt användningen av planområdet och styrningen av den i det fastställda området. Syftet med generalplanen är att på ett översiktligt sätt styra samhällsstrukturen och markanvändningen i kommunen eller en del av den samt harmonisera funktionerna. Generalplanen kan upprättas även stegvis eller delområdesvis. I generalplanen föreslås principer för målen som eftersträvas och anges nödvändiga områden som grund för detaljerad planering och övrig planering samt byggande och annan markanvändning. Generalplanen upprättas av kommunen och godkänns av kommunfullmäktige. Den presenteras på en karta med en planbeskrivning. Kommunerna kan även upprätta en gemensam generalplan. För beredningen och godkännandet av
En sådan gemensam generalplan ansvarar en instans om vilken de sammanslutna kommunerna kommit överens. Landskapsplanen styr upprättandet av generalplanen. Vid upprättande av generalplanen ska bland annat följande beaktas. Samhällsstrukturens funktion, ekonomisk och ekologisk hållbarhet. Boendebehov och tillgång till tjänster. Ändamålsenligt ordnande av trafiken, energi och vattenförsörjningen samt avfallshanteringen. Detaljplanen är en detaljerad plan för områdesanvändning och således den mest detaljerade av alla plannivåer. Detaljplanen skapar förutsättningar för byggande och reglerar rättigheterna och skyldigheterna mellan olika parter. Detaljplanen också bestämmer användningsändamålet för området samt byggandets omfattning, form och läge. Kommunerna ansvarar för upprättande av detaljplanen och godkänns av kommunfullmäktige. I vissa fall kan beslutanderätten överföras till kommunstyrelsen eller nämnderna. Detaljplanen presenteras på en karta med en planbeskrivning. På kartan utvisas gränserna för detaljplaneområdet, gränserna för de olika områden som ingår i detaljplanen, de allmänna eller enskilda ändamål för vilka mark- eller vattenområdena är planerade att användas, omfattningen av byggandet och principer som gäller byggnadernas läge och vid behov byggsättet. I detaljplanen kan ges detaljerade detaljplanebestämmelser genom vilka byggandet i området eller övrig användning i området styrs. Detaljplanen omfattar inte sådana saker som regleras i bestämmelserna i Finlands byggbestämmelsesamling, men deras effekter ska beaktas vid upprättande av planen. I de bestämmelser som ges i detaljplaner beaktas knappt alls användning av solenergi. Och det var allt för idag. Tack för intresse och välkomna tillbaka till nästa delen.